Sommaren är äntligen här och du vill öppna cabben på din C70. Men taket öppnas inte och då kan det vara de här vajrarna som har gått sönder. I den här videon ska jag visa hur du byter ut de här. Plus lite tips och tricks på hur du öppnar cabbluckan manuellt. Och den här videon kommer utgå från det värsta läget. Att cabben är stängd när den här vajern har gått av. Det som händer då är att den öppnar ju inte den här låsningen som sitter och låser ner taket på båda sidor. Så vi ska lossa en av dem till att börja med. Så med en 10 mm nyckel då kan vi komma åt och lossa på den här kroken som sitter här i bakkant. Och så där har vi lossat på båda skruvarna där och då är den lös på den här sidan då. Och då kan vi fortsätta med att öppna cabblocket manuellt här då. Och då börjar vi med att ta bort de här tre klipsen som sitter. Ta ner klädseln här. Och i ditt handskfack så bör du ha två stycken specialverktyg för just det här då. Och den ena ser ut så här. Och det andra då, det är ju i princip en insektsnyckel då med vev liksom. En sån här vanlig standard IKEA. Jag tror att den är typ 4 mm någonting. Den har vi tyvärr inte utan vi har bara det här verktyget i våran bil då. Men det kommer gå bra ändå. Så tar vi verktyget här då. Stoppar in det i den här hålet som finns här, ska vi vrida det mot urs. Tills vi har det där klicket. Och här använder man det andra verktyget då för att veva. Vi har satt en 4 mm insex på en skruvdragare. Kommer dra väldigt försiktigt på i det vänstra hålet här då. Och snurra bakåt för att släppa på den sidan som vajern fortfarande är hel på då. Så när man kommer till det här läget och att den är släppt även på den här sidan, då kan vi fälla upp den här takdelen då försiktigt manuellt. Så där. Så vajern trasig på den här sidan, då kommer det se ut ungefär så här då när du har fått upp den här. Då kan vi släppa ytterligare på det här fästet genom att lossa de här två insektsskruvarna på ovan sidan. Och vi har tagit bort den här toppdelen. Då ska vi skruva tillbaka fästet. Så då skruvar vi med source tills det tar stopp helt enkelt. Och då skruvar vi, som sagt, kör du med skruvdragare så kör väldigt försiktigt. Så nu när cabbluckan är nere i botten igen då, precis som att det egentligen att den skulle vara helt stängd. Då släpper den på spärrarna då, som håller själva luckan. Så då kan vi dra upp den här då, och komma åt mekanismerna här nere. Så här har vi då vajern som har gått av i vårat test här då. Och bakom innanför här sitter ju motorn då som driver båda två. Så att få byta den här då behöver vi ta bort den här panelen. Och just nu då så är ju båda de här i det stängda läget så de är ju båda allra längst ner. Men för att få loss den här kroken sen då så kommer vi behöva skruva upp det här fästet då. För att få bort den och sätta tillbaka den på cabben. Men nu lossar vi här då så ska vi ta och byta ut de här. Sitter på ett antal Torx 25 runt om här. Ska vi ta isär här kontaktstycket då. Bara för att det är lite i vägen. Så. Och så kan vi lossa på vajern här då ifrån det här fästet då. Lika här. Dra ut den där. Bakom allting, den korta här då. Det är också bara att dra rakt ut liksom. Och det var ju på Vallåker för några år sedan som vi träffade Svenska C70-klubben. Och de önskade ju bland annat de här vajrarna då, och även stängskydd. Så stängskydd bak till de här modellerna och även de här vajrarna då, nu finns de i vårat sortiment. Nu kan vi ta och sätta tillbaka den här igen då, så vi trär in den genom den här gummigenomföringen. Skjuter vi bara på den här på motorn. Genomföringen här håller ju lite låsning mot den så att den inte kan glida ur. Och så notera här då hur vajern sitter. Den går under här genom bort till motorn där. Då tar vi ut den på samma sätt bara.
In med den nya. Om ni lossar några kontaktstycken här bak till motorerna så glöm inte att koppla ihop dem, för då funkar dåligt om de inte sitter i. Och så ska vi ta och släppa på den här låsningen då, som ska sitta i kabbtaket. Och det gör vi genom att nu kan vi använda en ny vajer och vi skruvar. Stoppa in den här och så skruvar vi helt enkelt. Och då när den här kommer upp tillräckligt högt så släpper den ju på låsningen till den då. Så, och sen skruvar vi ner den här igen då, till samma läge som den var innan. Och är det så att vajern är av då, har gått av i något annat läge, så behöver ju de båda de här två vara i samma läge när du stänger igen då, för den har ju ingen, den kan ju inte synka själv på något sätt, utan de här rör sig ju exakt likadant hela tiden. Men nu öppnar vi den här med luckan längst ner, så då vet vi att båda de här är i bottenläget. Och nu kan vi då sätta tillbaka låsningen i kabbtaket. Vi skruvar ihop på locket här först. Den här finns det lite justermån på, så att man får försöka då ta tillbaka den på samma ställe som den satt på innan, och det ser man ju på vart skruvarna sitter liksom. Så då kan vi stänga locket här. Och eftersom locket nu då tror att det är helt stängt, så kommer ju inte de här att haka i direkt, utan vi behöver öppna dem igen. Men vi kan stänga ner den här så länge, så har vi den i det läget den ska vara. Och igen då skruvar vi mot sols här för att öppna locket. Det är för att hakarna ska öppnas igen då, så att den kan dra ner det sista av kabbtaket. Där. Och så stänger vi det igen. Så där har vi kabblocket helt stängt, och då ska vi också sätta tillbaka låsningen på locket då. Och det gör vi då med det här specialverktyget, och nu vrider vi det åt höger tills vi hör ett klick då. Där hörde vi klicket. Och så där, innan vi sätter tillbaka allting här då, så kollar vi så att det funkar. Så om det inte funkar då, så kan du ta verktyget här igen och så vrider du moturs tills det knäpper till så där och den fjädrar utåt då. Så där har vi fungerande tak igen, och vajrarna och stänkskydd till de här, de köper du såklart på vpart.se. Vill du se video om stänkskydden, så klicka här uppe. Tack för att titta. Ha en bra dag.